och välkommen till vloggmånad dag 30. Det innebär alltså att det är den sista vloggen på vloggmånaden, vilket känns jättetråkigt. Men det kommer inte dröja länge, det kommer in en ny vlogg, för jag kommer vlogga på söndag. För då ska jag spela in en podd med en tidning från Uppsala som heter Word. Jag vet inte om ni vet vad det är för tidning, men jag hoppas att ni gör det, för det är Uppsalas största ungdomstidning. Och de ska då starta en podcast som jag ska vara med och gästa, så det ska bli jättekul. Så då kommer jag också vlogga. Just nu i alla fall sitter jag i bilen på väg till Ikea med mamma. Det är fredag, vi har slutat skolan. Och jag vloggade faktiskt inte på morgonen, för att det blir lite repetition på repetition om jag skulle vlogga likadant i 30 dagar. Så då så tänkte jag att jag gör den vloggen lite annorlunda och startar den nu när jag är på bilen på väg till Ikea. Och varför vi ska till Ikea är för att mamma ska byta lite saker som hon inte var nöjd med när hon köpte det här sist, som inte passade hemma då. Och sen så ska jag försöka hitta en sån här kanner, det heter saftberedare. Så jag försökte verkligen komma på vad det var det hette. För jag har verkligen satt och tittat på Pinterest och jag bara, vad heter det där? Men det heter saftbehållare, eller saft, ja, saftbehållare tror jag, tankar. Så då så ska vi köpa, jag tänker kanske köpa två sådana som så man kan ha lite saft på sommaren och så, det är fint. Och även till min brunch. Men jag tänker inte prata allt för mycket om det eftersom att ni har fått höra lite. Men däremot så kommer ni få se inbjudningarna när jag kommer hem. Men så det är det jag ska göra. Och det är jättefint väder, för faktiskt helt ärligt har Sveriges väder varit lite sådär de senaste dagarna. Det har snöat här om någon dag sedan, så det har varit lite kaos. Men just nu är det blå himmel, sol. Det är inte jättevarmt, det är typ 10 grader. Men det är ju alltid bättre än snö och regn. Ikea är Sveriges stolthet. Don't you agree? Jag måste säga att det är väldigt mysigt att vara på Ikea. Jag har pratat om det. Det är väldigt mysigt att vara på Ikea. För man går runt, man tittar, man fikar. Ibland äter lite köttbullar. Har lite mysigt helt enkelt. Här var fint. Jag förstår inte dock riktigt om det är en uteplats, för det här är ju uteplattor och typ utebord. Men det här är ju ett kök. Det var väldigt fint dock, fett fräscht. De håller på att bygga om på Ikea. Så det var inte så här, ni vet, så här rum, så här inspirationsrum. Men det här var ju lite häftigt kanske. Ja, det var coolt. Nej men, och det här var också fint. Det var sån här typ som fiskebensgolv fast på en bänk. Det var coolt. Sådana här älskar jag när de är på Ikea, när de gör såhär, det här är 25 kvadrats lägenhet. Och så har det en, här matplats för många, kök, sovsittplats, bla. Och så ser det ut så här. Och men köket är helt fantastiskt fint. Ja, det var jättefint kök. Sen här. Här är liksom badrum. Pretty, pretty. Och här är... Jaha, men vart är jag sov då? Man sover här kanske också. Jo, soffa på dagens säng för 3 på natten. Jaha, ja, varför inte? Här fortsätter köket. Det här tyckte jag var jättefint. Jag gillade den här idén, att det ska hänga så här. Det ser lite så här New York-ish. Och så tycker jag sån här är jättefint, sån här. Ja, det är fint kök faktiskt. This is just so cute. Ser ni en liten säng? Den är jätteliten. Det var så. Nu står vi på fikaavdelningen på Ikea och fikar, för de har faktiskt väldigt bra fika här. Jag ska väl se. Afternoon tea. Nej, jag vill inte afternoon tea. Ja, det här är min favorit. Den brukar jag ta med mig på Ikea. Det är äppelmus fast det är äpple och hallon. Varför fokuserar den inte nu? Den är jättegod, mums. Mamma ska vara lite nyttig, så det är bara jag som får stoppa i mig sånt där. Och kolla vad mycket gott de har. Ja, den där tycker jag så god ut. Sen brukar jag ta mockaruta. Eller kräddkaka. Mums, vad gott. Jag tog en mockaruta. Det är min favorit. Det låter som att jag är här varje vecka. Bara, det här är min favorit, så brukar jag ta det här, så brukar jag gå här. Men I wish I were, för att jag är så himla mysigt här. Men jag är inte här så ofta, även om man skulle vilja. Jag vet inte hur många människor kommer att titta på det här, men det här är en liten snutbit.
Jag tänker inte berätta mer så. Det är en snut. De här lockarna köpte vi till vår lägenhet med Bia. Jag tycker de var jättefina. Det är lite så paisley blå. De ser ut så. Så tips till er som är snygga. Och de var extremt sköna. Jag trodde inte Ikeas lakan var så sköna. Så extremt tips till er som vill ha snygga och sköna lakan att sova i. Vi hittade precis de som tittade på lakanen fast i grått. Det tyckte jag var ännu mer nice. Så de tar vi istället och kolla hur sjukt billigt. Brutalt bra. Good job Ikea. Nu är jag på fejkblommoravdelningen för att när jag ger min blomstervägg till min champagnebransch då vill jag inte ha riktiga blommor för de kommer ju dö och så. Så då funderar jag på att köpa såna här, men de kostade så mycket tycker jag, typ så här 50 spänn för en blomma. Så jag har köpt typ så här 100 såna här, såna och såna och sen får jag köpa mer sen som är lite finare. För jag tycker de här ser lite så här halväkta ut liksom. De är fortfarande fina men jag vet inte. Nu sitter vi i bilen på vägen hem och här har vi en matta. Så jag kör utomhusmatta som är faktiskt jättefin. Det såg så här jätteexklusiv ut. Det såg så här ut som en riktigt så här dyr och fin matta. Så den kommer nog vara jättebra på vår uteplats. Och sen så har vi hittat jättemycket fint till min brunch. Men jag tänker inte säga mer än så. För att jag vet att alla mina vänner som jag bjuder tittar på det här. Och då vill inte jag sitta och visa allting jag har köpt. Annars skulle jag faktiskt vilja göra en IKEA haul eller haul. För jag tycker det är jättekul att titta på. Men jag tror faktiskt inte jag kommer göra det idag. Tyvärr. Nu är jag hemma igen från IKEA. Och jag kommer faktiskt visa vad jag har köpt. För jag bryr mig inte. Ni som kommer min brunch får boppa av den här delen om ni vill att skriva en surprise. Men jag kommer inte visa upp allting i detalj. Men nu sitter jag i alla fall och väntar på tjejen som ska köpa min Filip Lindväska. För hon ska komma hit hem till mig och kolla väskan. Vilket jag tycker ska bli jättekul. Så vi se om hon gillar den eller inte. Which I hope she does. För att hon har ju sett bilden och så. Så jag antar att hon kommer köpa den. Men we shall see. Okej, välkommen till Louise Hall. Jag tänkte att det här ska bli lite som Louise Cooking Show. Fast Louise Hall. Och den här gången ska jag visa vad jag köpt för IKEA. Så let's begin, shall we? We have a big paper bag. So let's begin. Först så har vi såna här. Det här är såna här vimplar som är jättefina. De är liksom som akvarell målade ljusrosa vita. För temat ska ju vara lite såhär ljusrosa vitt-aktigt. Lite såhär Gossip Girl. Och de här ska hänga i träd, körsbärsträdet, min baksida. För att jag kommer dekorera hela trädet. Men jag fick inte, för er som kommer på min brunch och vet att ni kommer lyssna på det här, klicka förbi den här biten ifall att ni vill att det ska bli en surprise. För att jag kommer inte spoila allt, men det kommer bli lite spoilers. So guys, tre såna vimplar eller vad man nu kallar det. Vad heter de ens? Vimplar, I guess. Sedan har vi det här. Det här är jättespännande. Det här är Ikeas utelampor som lyser. De ser ut, ni vet, som typ så här, såna här nästan som man släpper upp i luften. Så ser de ut. En stor sån. Sen tidigare har vi köpt flera såna som vi inte hunnit använda. Så jag tänkte att jag kan visa hur de ser ut när de är upppackade. Så här ser de ut. Och sen så lyser de när det är mörkt så jättefint. Som i, vad heter frost. Ni vet, de släpper upp alla de här. Fast den här hänger ju i trädet bara. Sen så massa olika sådana i olika storlekar. Men eftersom jag redan visat dem här behöver jag inte visa resten. Sen har vi köpt sådana här vimplar. Vänta. Sådana vimplar. I ljusrosa. Den storleken. Gånger två. Sen sån storlek fast i vit. Och sen en stor sån fast i vit. Sen har jag mer såna där sen tidigare, men de köpte jag inte nu. IKEA har blivit jättebra på att göra så här presentkollektion. Det här är silkespapper som är väldigt fina. Och om jag ska göra goodie bags till alla mina gäster så har jag det där, vilket är väldigt fint. Sen köpte vi såna här isglassgrejer för att jag kommer klippa in en bild här någonstans. Som ni kanske har sett redan om ni läser min blogg. Jag ska göra såna glassar på brunchen. Sedan så vet ni ju att jag är sugrörsaddikter. Det här är bara för mig själv. För att jag dricker allting med sugrör i vardags. Sen har vi köpt hårda sugrör. Som är en sån här som man får på restaurang. Fyra paket med såna. För att det ska vara i drinkarna. På brunchen. Och resten is flowers. Kolla här. Ni vet kanske att jag, ni kanske såg att jag berättade. Alltså det är brutalt mycket blommor. Men det här är ju bara typ en tredjedel av alla blommor jag måste köpa. För att det ska bli en sån där rose wall som jag vill att det ska bli.
Så här är massa fina. Jag ska försöka visa er, vänta. Ungefär liksom så här vill jag att det ska ligga på hela väggen. Och så här lite rosor, pioner, andra blommor också. Och jag tänkte ju ha levande blommor, men jag kommer inte ha tid för att göra det. Och jag ska beställa det, då vet jag inte hur det blir. Utan då gör jag det själv, för att de här ser väldigt liksom äkta ut. Så massa sån här, liksom en hel rose wall fyllda med såna där. Alltså min champagnebransch. För att grejen är att jag vill att ni ska fänga med under hela mina preparationer. Så det här är dekorationerna. Och som jag sa så kommer ni få hänga med under processen när jag är i ordning allting. Men här är ju alla inbjudningskort, men de kommer jag faktiskt inte att visa. För att jag vill ju inte göra allting. Jag vill att det ska vara lite oväntat. Nu kanske inte är det, men de där ska jag skicka ut först. Men jag ska skriva med sån här guldpenna. Mamma ska skriva för en jättefin handstil. Och sen ska jag köpa såna här guldstämplar som kungar har när de stämplar. Så att det blir så här lyxigt och fint. Men de har inte jag skickat iväg. Då känns det jättetråkigt för dem som ska få inbjudningen att de redan har sett exakt hur det ser ut. Så det kommer jag inte visa er, men det kommer jag visa när jag har skickat iväg dem. Så när de redan har fått dem, då kan jag visa er. Tjejen har i alla fall köpt väska nu och hon var jättetrevlig. Hon hade med sin kompis som var jättetrevliga. Ja, det känns lite hemskt i mitt hjärta att jag har sålt den. Men samtidigt så vet jag ju att det är bra. Som Jon Olsson säger, om det är någon som vill köpa det så ska man sälja det. Nu har vi family night. Ingen i min familj kanske vill bli filmad. Men vi får äta utan att du ska filma någon. Jag har faktiskt inte filmat, men okej. Här har vi lite gulliga ljus. Här har vi en is till is. Alla sitter och skrattar åt mig. Och sen här har vi en jättegod köttfärssås. Mm, vad gott. Nu sitter vi och spelar kort med familjen. Vi kör Chicago. Det är typ poker-ish, fast utan vad heter det? Pengar. Det var roligt, mamma. Nej, men utan brickor. Så ja, det var det jag skulle säga. Nej, men jag hade inte velat avsluta den här vloggen nu. Så jag hoppas verkligen att ni tyckte om dagens video. Det ska jag göra ikväll innan jag somnar. Är typ att se på nytt avsnitt av Blindspot. Och gud vad skönt jag var hemma en vanlig fredag. Så puss och kram. Och vi ses faktiskt igen på söndag. Och tack så jättemycket för att jag fått extremt mycket kärlek från er på den här vloggmånaden. Så puss och kram. Mwah!